Madre, madre, madre. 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 Okej, det var tio tydligt. Tjena allesammans, välkomna till en ny video. Kommer ni ihåg den videon som vi reagerade på? Där där Max, Martin, Ahmed eller vad han heter. Videon vi reagerade på där han och jag och Ville spelade lite tillsammans. Och han var en väldigt trevlig individ som hade lite aggressionsproblem. Nu har vi samlat hela gänget igen för att spela Fortnite igen och ha det trevligt. Men vad fan, det är en edition till! Gabriel var inte här från början! Fucking fetto! Oj, oj, det var inte så snällt sagt, Max. Alltså, Maxen. Ja, precis. Gabriel är här också. Men om vi kommer få höra någon skrikande nu då? Det kommer ni definitivt. Ville! För i helvete! Här är Ahmed, Martin, Max. Den, men det är på Max och jag är i käften. Just det, Ville, okay. Ville, din mic låter lite bättre. Ja, men fan vad trevligt, det är bra. Förut lät det som att du hade fått din mic i ett happy meal. Ja, happy meal paket. Ja, men det hade jag ju fått. Så. Men vänta, kör vi Team Rumble va? Vi kör Team Rumble. Ja, det är Team Rumble vi kör. Men, hur är det här eller hur funkar Team Rumble? Gabriel, det är fucking bra. Nu tog ju du upp min bra år. Ja, för att du tog min fucking kista, Gabriel, din mic är bra. Är den? Mm. Nej, den är låg som fan, man hör knappt dig. Ja, det är den också. Det är bra. Skitunge! Ge mig! Nej. Ge mig! Hallå, vill någon ha kökssplash? Inte den här ringen. Här kom. Alltså. Nej, men, jag håller fan på att dö alltså. Oj, vi kommer inte dö. Jag lutar. Ja, ta en sån där. Vad mysigt, vi dör. Min favorittyp av aktivitet. Att fucking dö. Det känns som en ganska dålig aktivitet om jag ska vara helt ärlig. Nej, det är min favorit. Käften. Bitch! Det är min... Men fucking hårdare! Oj! Alltså, snuddans AR. Nej, jag råkar också sätta ut. Oh my god, guys, kollade Spider-Man i Fortnite. Fett gott. Nej, varför slår han? Oh my god, it's the guy from Fortnite. Fett barn! Fittebarn. Alltså den här videon kommer inte att bli uppladdad. Det kommer bli kul markerad pengar. Ja. Du kommer såhär betala YouTube-pengar för alltså, inte för att jag tjänar något på det ändå. Man kommer, när jag ska öppna det här droppet, då kommer jag gråta. Jag kommer. Nej, det gör du fan inte! Ville! För i helvete! Åh, vad det var bara först alltså. Oh my god, det kommer hända före. Ville, nej! Nej! Fitt barn! Nej, knas! Jag fick inte upp den. Jo, där. Oj, abo, knas. Jag tänker inte på det. Men fucking sikta! Oj, jävlar, det kommer till Spiderman. Pil i ditt fucking huvud är fucking större än mitt fucking huvud! Jävlar! Vad ser för inte skej? Är du arg? Nej, du, nej! Tror du det? Nej, alltså jag är lite osäker alltså. Get fucked! Du med, kom hit, kom hit, kul. Kom hit, vart är du? Orunge, kom då. Är jag håller på gud! Jävla fittbarn! Jävla pissunge! Kom du, jag ska fucking knulla! Jag ska rövknulla din mamma! Fan, gå och knulla sig själv i röven. Var skulle han annars göra? Men kom hit! Alltså, jag stannar här, alltså, det är lugnt alltså. Men vem är fittbarnet som sitter med fucking... Okej. Okay. Nu är Max i fight. Oj, Max.
Jag tror att Max går. Alltså hur fan går det, Max? Går det bra? Det känns som att det går bra för dig, alltså. Ska inte ljuga. Kom hit till den fucking fett barn! Eller inte. Var är du? Kom då! Fett barn! Kom då! Kom då! Alltså, Max. Fuck you! Oj, han blev totalt... Varför fick du elimination? För att jag var bäst. Jag är Ahmed Abdullah. Fuck! Jag landar här. Jag ska landa här. Shit! Jag skyddar den. Jag skyddar den. Kör inte upp skiften i micken. Tyst alla. Det händer Max. Bajsbarn! Bajsbarnet skit! Fuck you! Du fick den. Men du, alltså, vem skjuter på mig? Ja, det finns ganska många personer att skjuta. Oj, herregud. Oj, jävlar. Oj, du dog. Oj, jag hämnades din gång. Max, Ahmed. Men vad fan! Den här fucking shotgun är absolut skit! Känner hur tinnitusen bildas. Mitt fönster är uppe, nu. Oj, bra. Min syrra blir arg på mig. Käften själv! Ebba... Vad smarrigt. Kan du ta några kuddar från där och sen ta bort kaktusarna och lägga dem över fönstret som lite så här ljuddämpning. Fuck! Alltså. Han har Aram och jag behöver Aram nu. Jag kommer skrika rakt in i micken om ingen ger mig Aram. Dude, fucking God! Får du göra så? Hej knullunge! Fan lite censurering som man ser. Vill du knulla? Oh. Fuck! Jävla sladd helvete! Glöm inte att lämna en like för Ahmeds mentala hälsa. Varför är de här eller hur? Varför är jag ensam här också? Det är ingen annan här. Varför är det så jävla mycket folk här? Get fucked! Oj, hur många kills har ni? Jag har 14 stycken. Nej, jag dog i stund. Vänta, hur fan har Max 9 stycken? Han är fan 7. Han är fan crack. Jag fick sista fucking killen!